liga också. Idag startade denna elitserie. Och det kinesiska bordtennisförbundet hade inga stora ekonomiska krav. Så det är en billig världsstjärna Lyckeby värvat i 2 säsonger framåt. En lokal restaurang ställer upp med mat 2 gånger om dagen. Och här får också Xo möjlighet att hålla igång sitt modersmål. Ja. 28-årig Xo är rankad 11 i världen. Och han tror att han kan utvecklas ytterligare här. Han håller ju inte racketen med traditionell kinesisk penskaftsfattning utan är så kallad handskakare. Och den tekniken behärskas bäst här i Sverige. Hans försvarsspel har jag blivit otroligt imponerad av. Och sen då även hans forehand som det är sällan han missar den. Mycket imponerande. Ja, Lyckeby har ett starkt lag på pappret. Problemet är att Ulf Tickan Karlsson är knäopererad. Han har kommit igång med pingisträningen först den här veckan. Och det är förstås ett stort avbräck att Tickan inte kan spela ikväll. Killarna visar nu helgen i Vaggeryds tävling att de är i bra form. Och jag tycker efter den tävlingen så ser vi lite positivt på matchen. Och ett stort ansvar vilar ju på Xu Zhengkai nu när Lyckebys tvåa Ulf Tickan Karlsson inte kan spela. Här möter Xu i mörkblå tröja Falkenbergs nyförvärv defensivspelaren Matsushita från Japan. Och det var jämnt i första set. Xu hade lite problem med japanen som är en så kallad materialspelare. Han har alltså olika gummibeläggning på racketens röda och svarta sida. Xu kan ju det där med materialspelare ganska bra från sitt hemland Kina. Och med sin forehand bland annat vinner Xu första set 21-17 och sen andra mycket klart med 21-7. Och skulle elvan Xu ro på även världssjuan Erik Lind? Ja, det beror ju på hur mycket utrymme han får för sin forehand. Den där bollen betyder 16-17. 17-17 i första set. För Erik Lind gäller det ju att flytta Xu i sidled och hitta öppningar. De som blir när kinesen springer runt för att kunna slå foran så ofta som möjligt. Där har ni ett exempel på det när Erik lyckas. Vinklar ut den. Och vi ska hoppa fram ett par bollar. Ställningen nu 19-18 till Lyckeby-kinesen. Erik Lind servar. Mycket fin backhand. Erik Lind 19 lika. Och kinesen skaffar sig en setboll. Stundtals mycket bra spel här. Landar långt ute på sidan när han kastas efter den bollen och 20-20. Det är Xu Zhengkai som servar. Skaffar sig ytterligare en setboll. 21-20. Xu Zhengkai som ju vann säsongens första GP-tävling i söndags i Vaggeryd. Men då var inte Erik Lind med. Han var i England och spelade. Och där har vi första set till kinesen. 22-20. Ungefär 600 personer drygt på läktarna. Borde kanske vara ännu fler i en sån här fin bordtennisliga. Men det är en bra publiksiffra för bordtennis. Andra sätt då? Ja, Xu drog ifrån rejält. Här leder han med 8-2. Erik Lind har problem. Han var inte alls nöjd med sina andra bollar. Efter matchen skaffar sig i alla fall en reducering där till 3-8. Lyckas inte riktigt låsa kinesens spel och komma undan från den där foran. En härlig kontring utav Xu. På kanten tar den. 9-3. Och vi flyttar fram ytterligare. Här har kinesen 19-11 Erik Lind servar. Det ser ut att bli en lätt vinst det där. Härlig kontring igen av kinesen. Men ändå reducering 12-19.
Fint spel av Erik Lind. Och 13-19 fortsätter att serva. Och 14-19. Vi ska skjuta in här att Peter Karlsson vann två singlar för Falkenberg. Och Kayode Kadiri, Lyckebys 18-årige talang, vann två singlar för Lyckeby. Mycket jämnt i singlarna. Bra spel av Erik Lind igen. Och han plockar faktiskt upp här fem raka bollar i sin egen serve. Men Xu klarar ut ändå det här läget. Servar här för matchen. Och vinner med 2-0 i set. 4-4 efter singlarna. Och här flyttar vi över till den avgörande dubbelmatchen. 19-16 leder Lyckeby med. Falkenberg vann andra dubbeln och alltså nyförvärven i Lyckeby Xuxenkai Peter Gretzula är tvingad att vinna mot Erik Lind Peter Karlsson för att rädda oavgjort 5-5. Och som ni ser Xu storspelare även i dubbeln. 20-16 och matchboll. Peter Gretzula och hans partner där kom förresten från just Falkenberg i år. Matchboll då. Och Lyckeby vinner första dubben 21-17, 21-16. Och därmed blir det oavgjort 5-5 mellan Lyckeby och Falkenberg i den här seriepremiären. Starkt av Lyckeby utan Ulf Tickan.